Thank you.
Jaha, ursäkta. Nu ska vi byta tåg och åka till Grycksbo. Du är från Stockholm då? Ja, jag är från Stockholm 9:40. Innan man kom fram till Uppsala så på höger hand har man... Visst har varit 91. Jag frågade Kristoffer, han är bra på min. Han trodde det var 91. Det stämmer. Ungefär 5 minuter. Godståg över flera gånger i veckan här idag. Ja, det är det. Ja, jag tror det. Ja, det är det. Ja, det är bra. Alla produkter. Ja, det är det.
Ja. Men alltså. Och vad mycket potatis. Maten kostar 70 kronor. Maten kostar 70 kronor inklusive. Ja, Malungtåget. I Borlänge. Containertåg på ett spår som gick ner till höger strax innan däremot så går det allt det kan krossa runt som säljer i Sverige, Norge och Finland passerar centrallagret här i Ingsjön.
Nu är klockan strax efter 6 på eftermiddagen och vi har hamnat i Mora. Vi ska bo på Mora hotell. Så här bor vi. Ståndsäktigt. Och utanför oss så har vi Mora, järnvägen och Siljan. Längre någon reguljär trafik. Mm.
lyfter av det på något vis och roterar. Ja, det har hänt att man efter stormen Gudrun så körde ett borg bort från Kis som går till massaindustrin. Här slutar Älvdalsbanan idag. Och där går spåren bort mot Älvdalen. Ett par, tre kilometer bort. Åka med rälsbussen tillbaka till Mora. Torsdag kväll i Mora och klockan är 10:30 snart, va? Kvart i 11. Jesus. Där viker vi ihop tofflorna och går till hotellet. Jag får bara klartecken att alla hör, så måste vi dra hela informationen igen. Så jag återkommer. Detta är begränsande då fram till att ni kommer ombord på det här tåget igen vid Grängesbergs malmbangård. Detta spåret har vi fortsatt det som har stått. Thank you.
här i hamnen till Bergslagen. Som värdesaken går självfallet bra att lämna kvar. Så ses vi då igen cirka klockan 15.20 då vid växeln då vid Då befinner vi oss i Ludvika och vi ska åka med den där X20 eller X21 som står där borta. X20 är det väl va? Det är flera vagnar så där. Jag kom att tänka på Särbanan, de hade lite så här grönaktiga, men det var en annan modell. Nej, det var inte det tåget vi skulle åka med. Vi ska åka med det där tåget med HG-loket där borta. Nu ska vi gå ner till Smedjebackens hamn och titta på ett järnvägsmuseum. Och 600 mm. Och här nere har vi sjön Barken. Där slutar spårvägen, järnvägen. Då förstår ni, på den här korta biten så skulle det ha varit 25 slussar och det går inte. Då hade vi inte fått gjort annat. Och vattnet hade det inte räckt till heller för den tiden.
Det var så jävla hajt. Ja. Där inne är vi inne just nu. Ja, det var inga 600 000 kubikmeter för olja. Vad du håller på med sånt. Jag tror de har haft. Hon fick en ny dator för att eventuellt ha en dator på Björkvik. Så det är inget som någon vill ha. Ja, det kan vi göra. Själv är jag på Svenska Järnvägsklubbens 50-års utflykt. Så jag är i Grängesberg precis. Per bil på 4. Jag har fått 2 stycken kompletta hjul från föreningen Omtagningsvänner i Vännäs. Och då berättade en av killarna, när Y1-erna kom och de började plocka bort Y6, 7, 8 generationer. Så då annonsen, är ni intresserade av det här så ring det här numret. Då satte han ut telefonnumret till sin jobbarkompis. Fan, kunde det bli så där? Thank you.
Ja, det här är typiskt ställe man tar. Idag har vi åkt ifrån Mora
ner till Ludvika, Smedjebacken, tillbaka till Ludvika och ner till Ställdalen där. Att lära mig det här. Så, är det med lantmännen eller? Någon sår. Från Ställdalen, närmare bestämt skäret som vi passerar här, så är det mest myrmark nu. Med mycket stora områden myrar och mängder med villebråd av olika slag fram till Bredsjö. Okej. Nu åker vi förbi Bredsjö. Hällefors. Man kan se banvallen på höger sida i färdriktningen på flera ställen. Ja, när vi kommer lite närmare sjön här så kan man ganska tydligt se banvallen. Det går en väg på den. Och den här banan satt alltså ihop med Hällefors-Fredriksbergs järnväg som hade den ganska ovanliga spårvidden, 802 mm. Där nere ser vi gamla banvallen, 802 mm. Jag ber att få tacka för mig från GBBJ och önskar en fortsatt trevlig resa och lycka till med vädret framför allt. Tack! Ja. Hällefors. Så han startade sin järnvägskarriär. Jag tror det. Det är signalen han kom. Vänster har vi strax ett gult hus. Det är före detta stationshuset i
Grythyttan och sen till vänster har vi den nya plattformen med skiffer och tak på plattformstaket. Alltså Grythyttans nya plattform närmare centrum. Jag är fortfarande Skämtorvarpen, men ni i de främre vagnarna kommer strax att passera Skatviken. Där hade vi BJ:s Skatviken station. Guds gamla bangård. Stationshuset går en gång till höger och stentrapporna som sagt upp mot betjäningshus. Och den landsväg som vi ser till vänster strax, där gick inlandsbanespåret fram till 1964. Thank you.
gånger överallt. Börja där fram. Klockan är 6:30 och vi har kommit till Kristinehamn. Nu ska vi leta upp hotell Fröding. Och här har vi hotell Fröding när vi ska bo i natt. Ett litet rum. En säng, men den går att dela på. Men nu ska vi ge oss iväg ut på stan. Ute på Kristinehamns centrum. Vi ska gå till stationen och titta på tågen. Inte mycket kvar då. Tillfället så står det några gamla lokomotorer och en godsfinkare där inne. Det är inte bland annat för att här också. Sen har du gått in. Det vill säga, det vi har växt är organiskt och vi har den restriktionen att vi åtar oss när det gäller trafikrörelsen bara sånt som hänger ihop med östra Värmland på något sätt. Så vi... Då bara fäller in i kontokortet eller man kunnat göra det länge. Har de kvar sina gamla telefonkort eller har de slutat gälla det? Vilka då? De är gamla de hade med chipskort. Idag har vi åkt från Mora via Borlänge till Ludvika, en avstickare till Smedjebacken, Ställdalen och sen vidare ner över Nykroppa, Storfors till Kristinehamn och där är vi just nu.
Kristinehamn, lördag morgon. Idag ska vi åka med det här tåget till Nora. Så där igen, nu har vi grejer till sitt plats. Amerikanska tåg, så en utsiktsvagn så på slutet. Nej, nej. Vi skulle haft en skybar och allting. Observation car. Ja, visst. Hur många bilder det tar för en sån här resa? Ja. Vilket barn? Han går på norsk läkarhetsutbildning där borta i Grammen. Det är grejer det. Nej, det är jävla fint. Och så har vi öppet hus med kaffe och offerservering i vagnhallen. Klockan 11.40 så anställde då Stockholms modelljärnvägssällskap. Mm. Och vi kommer att köra på Pershyttan och där har vi med vår gamla NBI-rälsbuss YB02. Sen 1946, Hans, va? Ja. 5-6 år sedan. Uppe i Bofors så fick jag ju åka med faktiskt till och den med till Stinehamn. Jag gick här från Södra Nyhem, de här bergklagarna. Det är konferens då, de pratar med någon norrman. Ja, där är vi. Vad roligt, ni pratar ju olika språk ju. Joakim? Jag tror, jag vet inte om det används fortfarande. Men det går i alla fall. Vi går väl bort och titta på det sen. What for the dario? What for the dario? That's we.
whiskey in them jar. I counted out the money and it made a pretty penny. So I stuck it in my pocket then I took it home to Jenny. She swore and she promised that she never would deceive me. But the devil's in the women and they never cared for easy. My shy ring of the little brother. What for the daddy o? What for the daddy o? That's whiskey in the jar. Vi kopplar på ett lok där bak också. För att skjuta på. Nu lämnar vi Bofors. Gör som renarna också på Inlandsbanan. Så de springer med, följer med tåget också. Springer bredvid. Hjälp. Stannat i Kortfors. Var kommer du komma från det hållet?
De ska köra över bron med ett lok bara. Ja. Och sen ska de komma på. Stor så i pappen. Ja. Men vi får se. Lite en sekund bara, ska jag bara ta en bild här. Ja, ja. Ja. Oh. Nej, han kopplar på. Det verkar som han kopplar på lite annat. Ja. Ja, ett lok fram och ett lok bak är väl inte så stort problem då med lokvikten. Två lok efter varandra är väl värre. Han tar bort våran utsikt här. Nu är vi på väg in mot Nora. Så har vi då kommit fram till Nora. Nora stad. Persytan har 5 turer. Det är Persytetåget. Jag snackar om någon motorvagn upp till Persytan. Ganska mysig stad här. Här hittar vi stadshotellet. Och där ska vi bo i natt. Ja, så här ska vi bo. Sista natten med gänget. Sista natten med gänget. Som de säger. Men nu ska vi gå ner och årsmöte. Nu har lite tid emellan, men vi kan... Först ska vi titta på tågen. Åh! Kan vi titta på den här berömda saken? Oj, oj, oj. Ja, det var hunden. Ja, det är hunden. Det är trevligt att ha månader.
Kan vi åka den tidigare? Kan vi upp till andra? Det kan vi göra. Vi kan åka med den där rälsbussen till Pershyttan. Pershyttan. Nej, tyvärr. Ja. Nej. Och så har inte framgått att vi
finns 38 stationer tydligen. Man kommer ju på olika stationer. Man förstår inte var de... Hur det börjar eller... Det står en skylt där borta, men jag tittar inte på siffran på. Nej, men det är massor av olika rum så här. Och de är så höga nummer som man någonstans måste vara... Ska vi se skrätten? Ja, varför inte? Ska jag gå fram den här gången? Ja, gör det då. Det är vem som är. Sitter Olle i den bästa stol som finns här på jorden kring. Oj, vad är det? Här är galonklädsel och där inne är det tygklädsel. Är tyget väl att föredra eller? Jaha, här var det en sån här. Oj, en gammal karta. Nu är vi på väg ifrån Nora till Gärle.
kontakt med honom, då tackar jag ut. Nu är vi tillbaka i Nora igen. Och klockan är 18 och vi ska bege oss till stadshotellet. Thank you.
Klockan börjar närma sig 9:30 och den här dagen går mot sin ända. Imorgon är det fortsatt resande. Söndag morgon, klockan är 7. Vi ska åka till Örebro och vidare till Nyköping. Vi kommer till Ervalla, den stora järnvägen. Det är helt soprigt. Jag har
Nu ska vi åka bakom Hector Rail nummer 1. Dataspel. Här står en stig av,
mot Flen. Sen efter ytterligare 5 minuter så är det då dags för fotokörningen. Det är vilken sida ni vill stå på. Men så fort som samtliga då har stigit av som vill fotografera så backar då tåget tillbaks cirka en 500-600 meter. Avstigning till höger i tågets färdriktning, så långt fram i tåget som möjligt, och så håller ni dörrarna på vänster sida stängda. Vi är ombord och fortsätter. Då lämnar vi Vadsbro. Nu är vi på väg in i Grena. De där klimatförkämparna, eller bekämparna. Herman då. Är det hållbart?
Mongolia heter det, va? Ja. Ja, då är vi tillbaka till tåget igen då. Man ska åka upp till Nyköping. Och jag vill bara på SEKs resors vägnar då tacka entreprenören i första hand, är huvudentreprenören då, det är ju Nässjö Järnvägsmuseum som har genomfört resan, plus att man har stått för en alldeles utmärkt utspisning under den här färden. Framåt här i Sörmland. Nu kommer vi upp till SJ-spår. Ja, vi kommer på TGO-spår. Sådär ja, då var resan slut och vi har kommit till Stockholm central. Kvart över fem på söndagskvällen. Idag befinner vi oss i Gävle. I Gävle ska vi titta på spårvagnarna.
Nej, men vi har gjort den här har vi klarat och här har vi också det här bordet. Men man kan dra bort den där ner. Den här köpte vi av järnhandeln som var här först. Den upptar ju då en stor del av den här ytan. Och sen blir det då gatuspår, en skurva ner, en S-skurva då som ansluter då till det här spåret som vi ser här nere vid kajen. Så är det inritat och så är det godkänt av det tekniska kontoret. Här ska det snart stå en vagnhall har man tänkt sig. Och här ska man köra spårvagn. Nästa år, tror de. Vi får se hur det blir med det. Det är det jag gjort.